Hejsan allihopa, alla mina älsklingar, och en flickvän, det också. Ja. Jag heter Timmy Carl Bertilsson, 1995, och Mercedes Benz också. Ja, nu blir det en... Det här är min nya mobil, det är iPhone 14 Pro Max. Det är som jag startade min YouTube-video nu, just det. Och det här är YouTube-vlogg-kanal. Du pratade om på er vardagar och helgen. Det också, ja. Idag är onsdag. Datum är 24 april idag. Just det. Då på i torsdag jag ska träna förväg. Just det. På gymmet. Just det, så var det. Och sen kommer jag att äta god lyx mat hos min farsan, pappa, på i torsdagen, just det. Här kanske jag äter vid ute till också. Ja, här är bättre lyxare. Så, Den här videon, men jag älskar jag jättemycket om videoklippet här nu. Det är så ni kan om du prenumererar med kanal om den här videon. Just det. Och ett till. Lacka och skicka alla länkar studier till mig. Just det. Och skriver om kommentera. Skriver om vi alla lever tills för kärleken är ihop. Det är också då. Och fast kärlek också. Sökning det är Timmys videokanal. Söker Ulf Sofia. Just det. Just det. Du sök på det. Och. Det är bara så. Vi ses till nya musikvideo. Låtar. På i torsdag. Just det. Det är bra. Så, nu har ni så kul onsdagskväll med er allihopa. Ja, så. Puss från er allihopa och puss från min flickvän. Det är bra. Med i Karin. Jag har lovat min älskade flickvän Karin Allinder. Hon är ringdagen och kväll och gruppkväll också. Och grupp ett dagen också. Det är bra. Det är bara så. Ja. Vi kan höras tills på i helgen och vardagen och till helgen också. Det är bra. Snart kommer. Snart kommer i helgen, det kommer snart också. Det är bra. Ciao. Puss.